återigen. Ström serverar Emil Ruud. Vilken passning han bjuder på. Ruud galantikonska fanns på bort som han också hemmaspelat vägen. Nästa duell, då är det Ruud som får läget. Vad gör han härifrån? Ja men, det är 4-5 och det är Ruud på ett fint sätt. Kasper Backby ville ha en passning på bortre för Ruud. Här kommer Marcus Johansson. Omar Aldid, Malte Lundmark kan med sig Emil Ruud. Ruud för en reducering! 5-6 reducerat. Johansson. Nilsson. Björkström. Det finns mängder av spelare framför mål. Johansson är det som har täckt. Här kommer Emil Ruud. Och han skjuter därifrån. Han gör 1-0 Falun. Emil Ruud fortsätter att göra mål i den här matchen. Här kommer tredje mot Kalmarsund i denna semifinal. Björkström till Neander. Tappar Neander bollen. Wettergren. Öppningen kom från Ruud som finns här borta. Fick det från Samuelsson. Nu är det 3-2 för Falun. I början av 2021, 9-10 januari, här kommer ytterligare ett mål. Emil Ruud. Bra spelat av Falun, det är som ett mål för kvitterat för Falun. Det är Emil Ruud som får bollen framför målet. Sluta, vi har 3-1 till IBF Falun. Stort sett allt går in, känns det som. Nu är det Ruud. Göra det, och därför kommer det sina sändningar på slutet. Nu är han tillbaka direkt på kontringen istället. Emil Ruud, och nu kan han få tillbaka det. Vilket mål utav Emil Ruud! Vilket mål utav Emil Ruud! Det här är lördagsgodis. Det här är choklad, det här är kaka. Det är allting vackert på en och samma gång. Ruud, och det är 5-6 direkt efter Emil Ruud, ett 2-målsskytt.